pianokonserten så får ju pianot verkligen vara i centrum och stråla. Och det är ju otroligt fantasifull och lekfull, passionerad och kraftfull musik. Och jag tänker att den speglar lite Klara som person också. Hon som ju trotsade sin tids kvinnofientlighet och skapade sig en 60 år lång bejublad offentlig karriär som pianist och kompositör genom Europa. Klara Schumann hade en del galna idéer. Hon var en av de allra första som bestämde sig för att lämna noterna utanför konsertsalen och spela ur minnet, utan till. Eller by heart, som engelskan så vackert säger. Visste ni att Klara bara var 14 år när hon började skriva sin pianokonsert? Och att de två stora kärlekarna i hennes liv var Robert Schumann och Johannes Brahms. Den tredje kanske var konsertpubliken och konsertscenen. Jag blir så otroligt inspirerad av att sitta här i den här makalöst fina salen på Musikaliska och tänka på hur den invigs på 1870-talet vid samma tid som Klara konserterar. Och det är så spännande att tänka sig att hon kanske spelade just här.